Kan det också handla om en sån grej som jag tänker så här, representation, att självklart. Det är så otroligt självklart. Och man ser till hur riksdagen ser ut. Ja. Den är ju väldigt, väldigt vit liksom, den gruppen av människor, och kanske inte så representativ heller för när vi tänker, vi har ju pratat mycket om partiledarna här idag, men de har ju stått bakom partier som i sin tur representerar i riksdagen, som i sin tur också är väldigt vit och heteronormativ. Det får ju såklart konsekvenser på vilka de gör anspråk på att ens företräda. Absolut, men också bostadsort. Det gjordes en undersökning av tidningen Riksdagsdepartement för inte så länge sedan, visade sig att det var en försvinnande liten mängd som faktiskt bodde utanför tullarna, som bodde i ett liksom miljonprogramsområden. Och det säger sig själv. Det här handlar inte om man ska få kritik för essentialism och så vidare. Det är inte det handlar om. Det handlar om att du måste vara rotad i det området du är ifrån. Du ska tala för de människorna därför att det finns vissa livsvillkor. I grund och botten så handlar det om att heter du Barakat så har du statistiskt sett svårare att få jobb som motsvarar ens kvalifikationer. Du har svårare att få en bostad på arbetsmarknaden, bostadsmarknaden, nu börjar jag snacka väldigt snabbt. Och det här är belagt, alltså det här vet vi. Alla vet att den diskrimineringen den är statistiskt belagd, den är dokumenterad. Vi vet det och vi fortsätter låta som att det inte existerar. Det är klassisk svensk strutsmentalitet. Tror att de här problemen kommer att försvinna bara för att vi inte pratar om dem, bara för att vi inte tittar på dem. Men jag tänker också så här, hur kan man få folk att bli liksom partipolitiskt intresserade? För många som liksom är politiskt intresserade men som då inte känner samhörighet eller representation till de här grupperna blir ju politiskt aktiva på andra sätt. Många jobbar inom civilsamhället och liksom olika organisationer eller föreningar. Men då kvarstår ju det här att det finns också så inte bara en brist på representation, också en brist på intresse. Hur får man in, i så fall så handlar det om att man måste få in fler grupper inom partipolitiken in på riksdagsplatserna. Ja, då hade varannan damernas tidigare, varför inte bara, jag tror sossarna har pratat om att de ska göra någon form av en kvoteringsprocess till exempel. Jag skulle vilja se mer avancerade diskussioner kring det. Alltså jag menar, vi är ju 2014 i Sverige, det är absurt att det där skulle vara, nej men det pratar vi inte om, nej, det är inte aktuellt, det sånt gör vi inte, utan det är klart att vi ska utforska alla alternativ för att förbättra representationen. Det är en demokratisk knäckfråga, det är en ödesfråga. Och att jobba internt med maktstrukturer som finns internt inom partier, inom organisationer, inom verksamheter, för att vi i FI gör ju det också, fast ändå vi är så pass medvetna som vi gör, så jobbar vi hela tiden med att vara medvetna om hur vi liksom fortsätter att bevara representationen och att vi använder oss av att synliggöra strukturer även internt, för ingen är ju fri. Ingen är fri. Men den medvetenheten har inte funnits och finns inte. Så man måste synliggöra, medvetenliggöra och förändra. Och det är en process som måste sättas igång. Och det har inte gjort det i andra partier. Nej, verkligen. Och det är det som är så genuint med FI. Att det finns en analysmetod, intersektionaliteten. Att liksom förstå att mönster av makt samverkar och springer ur en och samma källa. Och det handlar om den här cisfaden som där vi alla hamnar i rakt nedstigande led på en hierarkisk skala. Liksom. Och det tror jag faktiskt är anledningen till också att FI lockar så många nya och unga väljare till sig som kanske inte hade varit partipolitiskt intresserade. En snabbis bara. Jag vill inte svära i kyrkan eller vara en partypooper, men det är också viktigt även för FI att kika på sina interna strukturer och liksom vara beredd på att förstå att de finns även hos FI och det finns en medvetenhet och så vidare. Att bara, det är ändå en relativt homogen grupp som röstar på FI, får man säga. Ja. Det är inte så. Det finns också förbättringsutrymme liksom, och det är jag övertygad om att många känner till och kommer jobba aktivt för. Men